Och om det är så att ni funderar på att sälja vildsvinen till en vilthanteringsanläggning, då är det viktigt att samtliga röda organ följer med till anläggningen så att de kan kontrollera och se så att djuret ser friskt ut. Först har vi hjärtat här. Här har vi lungorna. Här har vi levern. Här har vi njurarna. Och här har vi mjälten. Mjälten, den sitter ju utanpå magsäcken. Och den är oftast lätt att man missar, just för att den är väldigt liten och långsmal också och sitter fast mot magsäcken. Här har vi njurarna. Jag arbetar loss. Och här ser vi nu att vi har gått igenom mellangärdet. Då sitter ju sen mellangärdet ut mot revbenen här, så då måste vi lossa på mellangärdet också. De röda organen behöver inte följa med till slakteriet om det är så att någon eller du själv har gått en viltundersökarutbildning.